Jag heter Jonas Sjöstedt och jag är ordförande för Vänsterpartiet i Sverige. För drygt 100 år sedan så begicks Seyfo, ett systematiskt folkmord på assyrier och syrianer, men också på andra kristna som armenier och greker som levde i den tidens ottomanska rike. Det var de styrande turkarna som på ett systematiskt och nästan industriellt sätt utrotade en hel kultur. Människor mördades, andra drevs på flykten. Ett av de första så stora organiserade folkmorden som världen känner. Hitler själv pekade på armeniernas öde som en möjlighet att förgöra en hel folkgrupp. Fortfarande än idag efter 100 år så förnekar Turkiet systematiskt den här historien. Och det här har betydelse. Det har betydelse för alla de efterlevande till assyrier och syrianer som idag lever över hela världen. Det vore en upprättelse för dem, ett erkännande, om Turkiet faktiskt erkände den historiska skulden till att radera ut deras kultur. Det skulle ha stor betydelse för Turkiet som nation. Turkiet består av en rad folkgrupper och flera religioner. Assyrier och syrianer har rätt att utöva sin tro, att få sina kloster och kyrkor, att inte få sina egendomar beslagtagna och att faktiskt få ett erkännande att de är en del av regionen och av landet. Förnekelsen av folkmordet är idag en viktig del av förtrycket och förljugenheten i Erdogans Turkiet, där olika folkgrupper förnekas sina demokratiska och kulturella rättigheter. Vänsterpartiet har deltagit i ett beslut i det svenska parlamentet om att erkänna Seyfo. Nu förväntar vi oss att den svenska regeringen ska följa det beslutet och säga det till Turkiet. Vi vill att ni erkänner historien. Det går inte att göra ogjort det som redan har gjorts, men det går att erkänna det. Det går att påtala det och det går att lära av det, och det vill vi att världen gör.